Frida Ahlberg heter jag och jag kommer hålla en liten session här på 30 minuter där jag ska gå in i framtidens hållbara byggnader och vad Siemens menar när vi säger hållbarhet och när vi pratar om vad är en smart byggnad. Jag kommer gå igenom de utmaningarna som vi i Siemens ser när vi är ute och pratar med våra kunder, det vi ser ute på marknaden. Jag kommer gå in på Building X som är vår huvudsakliga cloudplattform för att adressera de utmaningarna som vi ser i marknaden när det kommer till att få mer hållbara byggnader, få mer energieffektiva byggnader och så vidare. Och om man committar till att digitalisera i en plattform som Building X, vad får man ut av det? Lite exempel. Och sen så tänkte jag, så att vi inte ska liksom dö av PowerPoint-döden, så ska jag köra en demo. Även om det är livsfarligt så ska vi köra en live-demo. Men om vi kickar igång, smart byggnad, hållbar byggnad. Det finns ju mycket i det begreppet. Vi på Siemens försöker se med utsläpp och att sänka energikostnader viktiga perspektiv. Men sen finns det också se till att vi får minskad nedtid, inte byta ut utrustning för tidigt, vilket i sig också har CO2-utsläpp. Så försöker titta lite bredare på begreppet hållbarhet och vad det innebär när man är i driften av en byggnad. Och vissa kunder som jag pratar med, inte alla, säger att vi har inte jättemycket problem. Det känns som en ganska stor investering med digitalisering. Vad kommer vi få ut av att köpa till exempel Building X eller att committa till digitalisering? Och det som jag vill utmana de kunderna med och ni som sitter här är att även om känslan är att en byggnad funkar bra, vilket den säkert kan, gör vi mycket kunnig driftspersonal och tekniska förvaltare ute på plats. Men principen är mer att all potential som man inte kommer åt, det som är omöjligt för människor att göra, man kanske klarar av att underhålla en byggnad eller två. Men när vi tittar till framtiden och vad vi behöver göra utifrån EPBD och vi behöver sänka våra kostnader, vi vet att det kommer vara mindre folk som kan jobba, så kommer man inte kunna skala, utan man kommer bara skala komplexitet om man förväntar sig att den traditionella approachen ska fortsätta funka. Det vi har sett, och det är min erfarenhet från att ha jobbat på kundsidan ganska länge med digitalisering av sjukhus, är att de flestas verklighet ser ut så här. Man har alla systemen i byggnaden som genererar väldigt mycket data som skulle kunna vara värdefull att skapa business kring och tjäna pengar på. Men inlåst, uppdelad i silos, svår att komma åt, svår att kombinera. Sen har man jättemånga olika system så här på administrativa sidan. Facility management-system, man har sitt ritningsarkiv, man har någon SharePoint. Och så multiplicerar det med rätt så mycket för de flesta. Och det här blir dyrt. Men vi kanske traditionellt inte tittar på kostnaden av det här. För detta är lite så här status quo. Man har många system för att lösa problem. Vi lever med det här. Och vill man lösa ett use case för digitalisering, men då får man ingenjöra ihop det och bygga integration och sådär. Så jag gillar att dra analogin till isberget. Vi pratar ofta om det här som alla pratar om, vilket är viktigt. Men vi på Siemens vill också hjälpa till att gräva lite djupare, titta bortom de här klassiska exemplen på problem och kostnad och titta på andra baselines. Till exempel, hur mycket åker vi ut på site med tekniker? Kör dit över hela regionen under en dag. Det kan också vara att vi lägger kanske 25% på varje arbetsorder i onödan, för vi sitter och letar info, vi sitter och letar produktblad, vi har ingen koll på vår garanti, vi kanske inte vet vilken entreprenör vi ska skicka ut, vi har jättemycket oplanerad nedtid och så vidare och så vidare. Så att utmana, titta på den här gömda kostnadsmassan som ofta ligger bakom den här bilden med massa olika pilar och massa olika system. Så med Building X så vill vi vill hjälpa kunder förflytta sig från det här silo-perspektivet till Building X, som är en dataplattform för allting kopplat till byggnaden, allting kopplat till assets, all sensordata. Så att gifta ihop de här sakerna som traditionellt finns på helt olika ställen, som gör att det är väldigt kostsamt att driva digitalisering i byggnader, och att istället så gör man sin utveckling på den här sidan mycket, mycket enklare att koppla ihop eller koppla på
olika use case flexibelt, till lägre kostnad, snabbare och så vidare. Tittar man hög nivå, vad är Building X? Ja, men det är en produkt som vi har som adresserar just den här problematiken som vi har tittat på, där vi kan koppla upp allting som sitter i en byggnad oavsett vad det är för typ av fabrikat. För vi vill inte att kunder ska behöva byta ut hårdvaror som sitter i byggnaden för att kunna digitalisera, utan det här kan vara Siemens grejer, det kan vara andra grejer, så det kan vara tredjepartssystem. Tekniskt och kommersiellt öppen plattform. Sen så strukturerar vi upp den datan så att oavsett om det kommer från 3 olika BMS-system, vi har massor olika energimätare, så kommer man i Building X titta på data ur ett standardiserat perspektiv. Det spelar ingen roll vart ifrån det kommer nerifrån, så att säga. När vi väl har kommit så långt, då börjar vi koppla på värde. Vi har ett bibliotek av massor olika applikationer som är från Siemens. Vi har API så att man ska kunna dela data utåt. Och sen har vi ett ekosystem, vilket innebär att har man sin data i Building X så kan man köpa en applikation från en partner till Siemens. Man kan bygga sin egen applikation. Så igen, den här kommersiella och tekniska öppenheten. Man ska inte vara inlåst till Siemens produkter bara för att man har Building X, utan det är öppenhet som är principen. Och högst upp så ser ni lite exempel på use case eller domäner som är tillgängliga redan nu. Så här beror det ju helt på vad kunden har för strategiska mål. Vad är viktigast? Vilka problem vill man lösa först? Och så vidare. Så att vi jobbar uppifrån och ner med att säga det här är viktigt. Och sen så tittar vi på hur vi löser det. Så ett uppifrån och ner-tänk istället för ett nerifrån och upp-tänk som kanske är det traditionella sättet att jobba med byggnad och konstruktion och sådär. Så att för befintliga byggnader så har vi ju det vi har. Vi plockar upp det som finns. För nya byggnader så vill vi uppmuntra att tänka vilka system behöver vi sätta in, på vilket sätt behöver de kunna dela data för att det ska bli så billigt som möjligt att digitalisera. Den autonoma byggnaden för oss är en stor del av det här med hållbarhet och att det ska vara en byggnad som funkar för de som jobbar i den. Så det är den här resan som vi vill hjälpa kunder att förflytta sig från den traditionella byggnaden till den kanske automatiserade byggnaden, vilket vi definierar som en byggnad som har system, men egentligen bara en massa data, men det är ganska svårt för personalen att göra någonting med den datan, till smart och i slutändan autonom. Och här ser ni lite exempel på vad är det som definierar autonom. Ja, men det är att vi har mer prediktivt underhåll, vi kan jobba mer proaktivt med energi. Vi har AI som styr vissa saker så att personal kan lägga tid på mer värdeskapande saker och så vidare. Digital tvilling, som jag kommer visa, och framförallt det här att integration blir enkelt om man har en central tjänst- och dataplattform som Building X är. För att ta oss igenom lite resan och sluta tänka liksom system och mer holistiskt kring livscykel, så har vi delat upp det i, det här är de huvudsakliga förmågorna och värdet man får ut. Så tittar vi på steg 1, så som jag varit inne på lite innan, så vill vi uppmana liksom smart from the start. Att tänk digitalisering redan i design- och konstruktionsskedet. Se till att liksom börja bygga upp för förvaltningsskedet redan från dag 1 i byggprojekten. Som byggherreorganisation, se till att du kan kontrollera den informationen du får så att vi kan digitalisera när man väl får överlämning från ett byggprojekt till förvaltning. Och då är det ju BIM som är en bra grund så att man har geometrin av byggnaden, men framförallt all asset-information. Så att jobbar man som en förvaltning och man har ett byggprojekt, så kan man hela tiden då följa i Building X, vad är det för typ av informationsleverans jag får? Får jag det jag betalar för eller saknar vi information? Så att här vi vill ju hjälpa med vår produkt kunden att få en bättre informationshantering hela livscykeln. Och här finns många exempel på vad blir ROI:n på det här, men
Bättre projekt, högre datakvalitet, kortare informationsöverlämning från projekt till förvaltning. För att här innebär det ju att vid den här överlämningen, ja, men då har du ju redan en digital tvilling som förvaltningen kan jobba i dag 1. Istället för den här med alla pilarna där ritningarna ska in i ett arkiv. Vi har vårt FM-system, dokumenten ska in på en SharePoint, jättetidskrävande och dålig kvalitet. Nästa steg är att koppla upp datan, live-datan, sensordatan från systemen så att man får den här holistiska vyn över all som sker i de olika systemen så att du slipper hoppa ner i passagesystemet, brandsystemet, BMS-systemet, utan det finns en plats där du kollar på sensordatan. Och här bara för att dra samma budskap igen egentligen, men BuildingX kan plocka in data på en massa olika sätt, så det behöver inte vara Siemens som sitter i byggnaden, utan det kan vara någon annan leverantörs BMS-system eller någon annan leverantörs IoT-sensor. Så att det finns ingen begränsning givet att det finns någonting i byggnaden som kan kommunicera. Har man gjort steg 1 och 2, då kommer vi in på det här att men då kan vi börja jobba mer prediktivt. Exempel på vad vi får ut av det, ja, men vi får bättre upptid, vi får lägre underhållskostnader, vi kommer ha färre oplanerade driftstopp, för vi kommer kunna agera innan fel sker i anläggningen. Som några exempel, och där har vi en applikation som jag kommer visa sen som har det som vi kallar Smart Diagnostics. Så här har vi AI-kapabilitet som tittar på allting som sker i en anläggning och hjälper driften att säga att ja, men det här är felet och det här är den antagliga anledningen, jämfört med traditionellt i ett BMS-system där det bara är larm med ganska lite information. Tittar vi på hållbarhet och det här med utsläpp och energiförbrukning och så vidare, så har vi applikation för det också. Med syfte att sänka energikostnad såklart, men också se till att vi får till exempel jämnare inomhusklimat. Vi vill se till att de som bor i byggnaden eller är i byggnaden inte felanmäler att det är för varmt eller för kallt till exempel. Så här finns många olika exempel, och såklart också de här tuffa kraven som kommer från EU, EPBD och så vidare. Så här har vi applikationer som visar energiförbrukningen, men också datan från energileverantörer, så att man får visualisering av hela energiflödet, både förbrukning men också vad man faktiskt betalar för sin energi. Det sista steget, och det här så buzzword, alla pratar om AI, AI, AI. Det finns mycket AI i BuildingX, olika typer av tillämpningar. Ett exempel är autonom styrning. Det vill säga att vi använder AI för att plocka upp data från anläggningen. Till exempel ett värmesystem, till exempel ett ventilationsaggregat. Vi kör en algoritm som lär sig varje system, och var 10:e minut så optimerar den ner tillbaka till utrustningen. Så här behöver ju inte en tekniker liksom springa ut och försöka åstadkomma att optimera ett system, utan det sker kontinuerligt hela tiden med hjälp av väderprognoser, historisk data, nå annorlunda resultat än vad vi har gjort traditionellt med vanlig styrning av de här typen av system. Så det här är ett exempel, en tillämpning som sagt, där vi plockar in forecasting-data och sen så optimerar vi tillbaka ner i byggnaden kontinuerligt hela tiden. Och med det så tänkte jag hoppa in och visa hur detta skulle kunna se ut, eller hur det ser ut i en livebyggnad i BuildingX. En sekund. Så. All right, så här har vi BuildingX.
Det ni såg i sliden, det här med de olika med konnektivitet, plattform, appar. Så här ser det ut för en användare som loggar in i BuildingX. Det är lite ett iPhone-tänk att du ska logga in detta i din hemsida. Du ser de applikationerna som du har access till. Och som ni ser, här finns alla de olika domänerna energi, och vi har säkerhet, och vi har occupancy och så vidare. Men det jag tänkte visa först är att här inne får man en portföljöverblick. Så det första jag ser är hur många byggnader har jag uppkopplade. Hur många devices har jag som inte kommunicerar upp till min plattform så att man kan få upp datakvaliteten. Att är det någonting som inte skickar data som det så ska vi kunna agera snabbt. Och i den här som heter Operations Manager så kan man då få en överblick kring hur mår byggnaden just nu utifrån lite olika parametrar eller perspektiv. Så vi får dels en comfort score, hur bra är inomhuskvaliteten i de här byggnaderna som är uppkopplade. Vi ser här på kartvyn och vi har också möjlighet att hoppa in och titta. Och här får man det som jag nämnde innan, möjligheten att oaktat systemet som ligger under i byggnaden, vilket kan vara väldigt många olika, så kommer man kunna titta på data på ett standardiserat sätt. Och det är ju detta som är grunden till att kunna enkelt lägga på use case eller kunna lägga på machine learning eller AI-algoritmer och så vidare. Så att här tittar man på all data strukturerat. Så till exempel ett ventilationsaggregat så kan man jätteenkelt se att det här är uppkopplat, här är alla mina datapunkter. Man kan titta på data, man kan själv utan att vara ingenjör sätta upp, om jag vill få ett larm till exempel, att om vi passerar den lägsta gränsen eller den högsta gränsen, skicka en notifikation till mig. Man kan också trenda datapunkter här. Vi kan skapa scheman och vi kan ha kalenderfunktioner. Mycket finns i Operations Manager. Som ni ser här ute till vänster så kan man också jobba med trendanalyser och arbetsorderhantering. Men som vi är inne på innan, styrkan i BuildingX är att vi löser den här bilden med många pilar. Jag kommer tillbaka till den. Så att vill jag titta på samma ventilationsaggregat fast i en digital tvilling, alltså jag vill titta på annan information, men då är vi fortfarande i samma plattform, bara i en annan applikation. Men vi har fortfarande koll på att det är samma utrustning. Så att som tekniker så kanske jag inte hade behövt ta min bil och köra en timme, utan jag hade kanske kunnat göra rätt så mycket härifrån. Till exempel så kan jag se att ganska så snabbt att här händer någonting. Vi har något typ av larm som går på de här ventilationsaggregaten. Jag kan hoppa till det. Och det vi ser här är en 3D-representation. Det är BIM som är grunden till det vi ser här, att vi har ett objekt. Man kan också titta på det i 2D. Vi har realtidsdatan för det här ventilationsaggregatet. Och vi kan också klicka på det och få all asset-data. Så det här kan vara designdata, konstruktionsdata, operating parameters, garanti. Här är det fritt fram att bygga sin informationsmodell utifrån vad man som kund tycker är viktigt att veta om en asset. Vi har också alla relaterade dokument. Så att man ska inte behöva leta på någon SharePoint efter produktbladet till ventilationsaggregatet, utan det ska finnas här. Och har man inte fått rätt dokumentation från ett ombyggnationsprojekt, då kan man se det här att det saknas information som är obligatorisk, till exempel. Vi ser de relaterade arbetsorderna som finns. Vi ser även relationer, vilket är det lite najsiga när man jobbar med modeller. Så att skulle det här aggregatet sluta funka så ser vi alla våningsplan som kommer att bli påverkade av den här nedtiden. Eller om vi har ett planerat underhåll och vill titta på vilka verksamheter behöver vi säga till. Det som också är fint är att det här prediktiva underhållet som jag nämnde innan, här ser vi att det blinkade det här aggregatet, och det är för att det är väldigt många sådana här fel som AI har hittat kopplat till den här utrustningen. Så vi kan säga att här är en massa fel då kopplat till utrustningen som man kan klicka på. Och så får man en beskrivning av felet och en analys av vad är den antagliga åtgärden av det här felet.
Så jämför vi med ett traditionellt BMS-system så får man mer kontext, man får mer stöd som tekniker. Vad bör jag titta på? Hur ska jag prioritera? Vilket fel genererar just nu kanske mest energiförbrukning eller en försämrad energiåtervinning eller vad nu än kan vara. Och vill jag fördjupa mig i felet så kan jag bara klicka på den här och komma till den här vyn. Och igen, det här med att vi befinner oss i samma plattform men vi hoppar mellan olika perspektiv men hela tiden kopplat till samma utrustning. Så här ser vi en tidslinje för felet, analysen och just nu för den här fanns ingen trendanalys men här kan man då välja in olika datapunkter som man vill trenda när man sitter och tittar på det här felet. Och det som även finns i plattformen redan idag som är jag ska visa här. Här kan man då välja in alla datapunkter som finns för den här utrustningen och slå av och på enkelt. Men det som är en väldigt trevlig funktion som kommer nu är att man också kan ställa frågor till databasen. Det vill säga jag kanske är helt ny på jobbet, jag är ny tekniker på den här sajten, jag vet inte speciellt mycket. Jag frågar hur mår mina byggnader idag i SUG? Och SUG är den här byggnaden vi var i innan i Tvillingen. Och då sammanställer den hur den aktuella statusen, hur många fel har vi? Hur många är allvarliga, hur många är kritiska och vilka bör prioritera? Och min följdfråga är, men okej, gällande alla de aktiva högprioriterade felen, ta fram en åtgärdslista så att jag vet, jag behöver hjälp med vad jag ska göra som tekniker. Och då tar den fram en sån här prioriteringslista med en åtgärdsplan. Så som ni säger, ja, men här, det första du behöver göra är en inspektion. Tänk på att titta på det här. Sen behöver du göra någon diagnostik och sen behöver du antagligen göra någon reparation eller byte och den estimerade tidsåtgärden. Så den ger en uppskattad tid, en uppskattad kostnad och den säger vad problemet är. Det man också kan fråga i nästa steg, vet jag inte har TV-kox preppat, det är ju det här med, ja, men vad är påverkan på energiförbrukningen givet det här felet? Eller är min inomhuskomfort påverkad? Vad blir konsekvensen i kostnad om jag inte gör eller följer den här åtgärdsplanen? Och så vidare och så vidare. Och grunden till att få en bra databas som kan ge jättebra hjälp är såklart att ha samlat så mycket data som möjligt i BuildingX. Och det här är funktioner då när man köper en cloudplattform som hela tiden utvecklas av Siemens. Varje release så kommer det nya funktioner, det blir bättre och bättre och bättre. Det sista exemplet jag tänkte visa, och som ni såg här i början så är det många applikationer. Vi hinner såklart inte göra nedslag i alla, men jag tänkte visa Sustainability Manager som jag gillar och rekommenderar till kunder för att det är ett ganska snabbt sätt att komma igång med att få en bra överblick på energidata utan att koppla upp alla energimätare. Så datakällan till Sustainability Manager är det som kommer från energileverantörerna. Det vill säga det vi har betalat för energin. Så att när det kommer till energikartläggning, EPBD, inte alla delar av EPBD men många, så kan man med ganska liten insats genom att lägga in faktura från sin energileverantör få den här visualiseringen. Så här ser ni då, ja, men vad är den totala energiförbrukningen? Hur mycket kostar det? Hur mycket har vi i de olika utsläpps, alltså scope 1, 2 och 3? Vilka sajter är bäst versus sämst? Vilka sajter kostar mest pengar? Och så vidare. Vilka har mest utsläpp? Och vilka media är det som bidrar till höga utsläpp? Det sista jag vill visa innan min tid tyvärr är slut är att vi har det här med dekarbonisering. Och det man kan göra i den här applikationen är att man tar de här ramverken som är globalt beslutade för att vi ska nå globala klimatmål och applicera det på sin portfölj för att se vad är den totala kostnadsbilden för hela min portfölj av byggnader i utsläpp och hur många av mina assets
Ska vi se om jag valde rätt ramverk. Men hur många av mina assets är liksom compliant med de här globala ramverken? Så är stranded assets, ja men det är när de inte längre uppfyller de här globala ramverken. Så här får man en överblick på hela portföljen. Hur ligger man till utifrån de målsättningarna man har kopplat till utsläpp? Och man kan då också lägga in sina projekt, det vill säga alla ingrepp man gör ut i anläggningen. Om vi byter ut till exempel det här ventilationssystemet eller vi gör någonting i BMS-systemet. Vad är den förväntade impacten utifrån utsläpp, sänkta energikostnader och kostnad i anläggningen? Så att Sustainability Manager är ett väldigt enkelt och snabbt sätt att komma igång med en applikation som hjälper med PBD, energikartläggning och så vidare. Men mitt huvudsakliga budskap är att grunden till allt det här är dels att fatta ett beslut, att man committar till att vi ska digitalisera, vi tror på det, oavsett om vi inte har alla svaren från dag 1 så kommer vi spara pengar om vi digitaliserar. Och det andra är att komma igång med en plattform som BuildingX, så att man samlar all den viktiga datan i en och samma plattform. Och öppnar upp för alla de här möjligheterna istället för att ha det här silotänket eller den digitala infrastrukturen där all information är utspridd. Så med det sagt så tror jag min tid är nästan slut. Jag vill tacka för att ni har lyssnat och säga att vi i Siemens befinner oss bara precis här bakom om någon vill titta lite djupare i någon applikation eller ställa någon fråga. Så tack så mycket.